Sveriges kristna råd tycker att tillfälliga uppehållstillstånd är en dålig idé. Kristdemokraterna som bygger sin politik på en kristen grund tycker att det är en bra idé. Varför landar ni så olika? Jag tror att vi kanske landar olika för att vi nu i vårt förslag vill sätta press på andra EU-länder att ta ett större ansvar. Och då i praktiken måste vi, som vi ser det, införa tillfälliga uppehållstillstånd, vilket vi har nu kommit överens med regeringen om att vi ska göra. Vi vill se att fler länder tar ett större ansvar, och då behöver vi sätta press på dem genom att också minska trycket på vårt flyktingmottagande. Varför var det Miljöpartiet och inte Kristdemokraterna som lyfte barnets perspektiv när det gäller tillfällig uppehållstillstånd? Vi tycker att det är oerhört angeläget att lyfta också barnets perspektiv i det sammanhanget. Det är därför som vårt förslag som vi har drivit sedan 2014 också innehåller en rätt till familjeåterförening inom tillfällig uppehållstillstånd. Det är en angelägen del i vårt förslag och självklart för Kristdemokraterna. Tillfällig uppehållstillstånd är något som Miljöpartiet har varit emot. Men nu fick ni vika er. Varför? Vi har inte ändrat uppfattning i den frågan. Däremot inser vi att vi också måste kompromissa ifall vi ska kunna nå en bred överenskommelse. Och det tror jag är väldigt viktigt för Sverige i det läge vi är idag. Där vi ser också att övriga delar av samhället faktiskt är med och samlar sig. Vi har sett till att inga barn och inga barnfamiljer ska behöva känna minsta oro för sin framtid i Sverige. Och det är också ett viktigt budskap. På vilket sätt gynnas alla flyktingar av att vi får tillfälliga uppehållstillstånd i Sverige? Framförallt gynnas alla som kommer till Sverige nu av att vi får ett bättre mottagande, mer hållbarhet i det. Just nu befinner sig Sverige i en krissituation på väldigt, väldigt många håll. Och det är inte bra. Fler länder måste göra mer och ta emot flyktingar. Och det tror jag en del av de här förslagen kommer att leda till. Centerpartiet, hur kunde ni som flyktingvänligt parti gå med på tillfälliga uppehållstillstånd? Det är ingen hemlighet för någon i det här läget att vi har varit och är fortsatt emot tillfälliga uppehållstillstånd. Det är inte en bra lösning. Det skapar otrygghet och osäkerhet för de människor som kommer. För oss var det allra viktigaste att få in bra undantag som gör att det här drabbar så få människor som det bara går. Nu är ensamkommande barn undantagna, barnfamiljer, kvotflyktingar. Man kommer få återförenas med sina anhöriga. Det är temporära tillfälliga uppehållstillstånd. Vi går tillbaka till permanenta efter 3 år. Och alla som har skyddsbehov eller kan försörja sig själva efter 3 år kommer att få permanent uppehållstillstånd. Det kommer vara de allra flesta.